har slitit i väldigt många månader nu och det har äntligen lönat sig att arbeta. Så jag är i alla fall jättestolt över vår insats. Hur har dagarna varit? Ganska stressiga. Men ja, det är väldigt roligt också. Det var så kul att vara här. Det var väldigt många bra lag, tycker jag i alla fall. Så att vi har verkligen fått svettats och stressat och varit nervösa. Det har inte varit givet liksom. Så det känns riktigt roligt att få medalj. Vad har varit svårast? Att få klart allt i tid, tror jag. Och sen så att få till allt på plats, det här finliret. Så att allt blir så snyggt som möjligt. Bra jobbat!